Även nu. Sen, vet du, då sa han till mig, vilken fin hår du har! Fin hår du har! Vilken fin hår du har! Vilken fin hår du har! Känslan. Ja, det är klart man känner att det är stort. Jag åkte ju in här från Solna nu. Nej! Om man ser till hans karriär då, hur tror du att det har påverkat honom den här tiden utanför planen? Och... Ja, det är ju en väldigt svår fråga för mig att svara på. Om jag ska gissa så det är ju en väldigt mentalt stark person, så att han kommer säkert att klara det här på ett bra sätt, det tror jag. Precis, man vet inte. Jag tycker att jag... framsteg. Ja, det tycker jag med. 1, 2, 3, kör! Ja, UEFA kör ju en drive för människor som är färgblinda. Att man...
så här in i helvetet och ta med en massa jävla skitgrejer. Allvarligt. Allvarligt. Nej, vad fan. Jag är så jävla trött på den här skiten. Jävla trött. Det är så jävla dåligt. Det är så förärligt. Nej, det är fan. Så där, så att jag det blir mycket lättare. Hej Melker, det här var Erik Sund. Jag vet inte om du kommer ihåg mig. Vi spelade Köpings Junior Cup 2001. Nej, det kommer jag inte ihåg. Nej, okej. Jag tror vi möttes i Holmen Paper Cup någon gång också. Asså. Ja. Håller du igång med tennisen? Nej, inte någonting faktiskt. Nej. Det är samma här för mig, men jag var i en tennishall nu nyligt och då kom jag att tänka på vår match då. Och alltså att det inte riktigt kändes bra efteråt. Att jag körde lite hårt och det var lite tveksamma domslut och sådär. Så det, jag ville bara kolla att allt känns okej så här i efterhand. Det gör det. Ja, men vad skönt. Du har artat dig och det där tänker inte du så mycket på, eller hur? Du tänker inte på det? Nej, det gör jag inte. Nej, vad bra. Nej, men du Melker, då får jag tacka så mycket. Så har jag ju lärt mig att nu för tiden om jag skulle spela tennis, så då är det ju liksom gentlemannamässigt. Du förresten, du kommer inte ihåg om jag klampade med fötterna mycket, för det är något jag har fått höra och att det kan vara lite psykande. Kommer du ihåg om jag klampade med fötterna? Kommer du ihåg om jag klampade med fötterna då? Nej, det var skönt att höra, jätteskönt att höra. Har det gott, Melker? I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be. Wait outdoor. Forever free. Sometimes you need to go. Take a step away to see the truth around you. The distance you can tell. Är det något fel på bilen? Anders, kom jag och kolla här. Anders, kan du backa då, Anders? Backa du? Nej, vad fan!
Oj. Alltså, fy fan, de sa ni byggt upp. Backar du? Nej, nej. Alltså, jag går omkring och är hungrig hela tiden också. Vi har ju lite såna här kartonger. Vart tog de där? Nu. Sen, vet du, då sa han till mig, vilken fin hår du har!